Ja, det var Karina. Ja, hej. Mitt namn var Elliot Sölving och jag ringer till förmån för Sveriges Dövas Riksförbund. Förlåt, jag hörde inte vad du sa. Jag ringde från Sveriges Dövas Riksförbund. Ja, okej. Ja, och jag ska inte ta så mycket av din tid där, Karina, utan det är så att vi på Sveriges Dövas Riksförbund, vi har gått tillsammans med det Synskadades Riksförbund. Vi har ju tillsammans startat ett väldigt begärtansvärt projekt här som vi kallar för Månadslotten. Och det har vi gjort i syftet av att stötta då de blinda och döva barnen här i Sverige. För tyvärr så förekommer det ju väldigt ofta att de både blir mobbade och även kränkta i sina skolor. Och det här är någonting vi inte tycker är okej på Månadslotten. Så just därför har vi gjort det väldigt enkelt för dig, Karina, att kunna vara med här och stötta oss mot detta. Då du får prova på en liten välgörenhetslott här på endast 150 kronor. Och det fina med denna lotten är att det här är absolut ingenting du kommer ta och binda upp det på. Utan skulle du bara vilja vara med och stötta oss en enda gång så är vi så tacksamma för det. Och jag undrar här slutligen, Karina, om du kan tänka dig att vara en liten vardagshjälte här för en månad och stötta oss. Alltså jag hör dig jättedåligt. Du är så långt borta. Ja... har du ingenting eller? Nej, jag hör ingenting. Vem sa du att du ringde ifrån? Sveriges Dövas Riksförbund ringde jag ifrån. Ah, du ringer för Sveriges Dövas Riksförbund. Ah, jag hör inte någonting. Du får ringa igen. Ja, det får jag ta och göra. Ja, gör det, för att jag hör ingenting av vad du säger liksom. Nej, jag förstår, jag förstår. Ja. Ja, det är tråkigt när man är döv som jag är, vet du. Ja, ja. Jag förstår. Ja, det är bra att du förstår. Jag gillar förstående män. Ja. Men du, Karina, jag får återkomma som sagt här. Återkom du när jag hör bättre. Hej med dig. Hej.